Jaha, kan vi få lite ordning i salen? Svenska boxningsförbundet och BK Köping hälsar publik, funktionärer och boxare hjärtligt välkomna till årets edition av SM. Vi börjar med en applåd, kom igen! Detta år, 2019, firar Svenska boxningsförbundet 100 år för den som inte har noterat det. Och det är en anrik och lång historia det. Vi tillhör ett av landets största riksidrottsförbund med drygt 18 000 medlemmar och nära nog 200 föreningar som är aktiva i landet. Även det är värt en applåd. Nåväl, 100 år har firats med pompa och ståt på Nalen i april månad och vi har nyligen tryckt en bok om vår egen historia för att hylla de hjältar som har förärat den. Jag vill önska alla hjärtligt välkomna. Stort tack till Håkan Pettersson med stab som gör ett jättejobb. Och därmed är det dags för nationalsång. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädjerik. Sköna. Jag hälsar dig värna ställan upp på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Du tronar på från vår stora dag, då är att ditt namn flög över jorden. Jag vet att du är och du blir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva. Jag vill dö i Norden. Thank you.
I ring B så har vi i röd ringhörna Kevin Bo ifrån Morgongåva BK. Blå ringhörna så har vi Theo Godin från Arboga BK. I ring A så har vi i röd ringhörna Allan Sangana från Hammarby BK. Blå ringhörna har vi Mosavir Akabari från IF Linnea. Resultat i ring 2. Kevin Bohm, RCSC.
Ring B. I röd ringhörna har vi Robin Lodin. Blå ringhörna har vi Dennis Nikandrov. Thank you.
vinnare med domarnas siffror 5-0, Blåringhörna. Ring A. I rödringhörna har vi Peter Ahlberg, Skotteby, AIS. Blåringhörna har vi Joel Jonsson, Eskilstuna, BK.
Ring B med då är Rens resultat RSC blå ringhörna. Ring B har vi i röd ringhörna Sinevoj Dragan Majorna BK. Blå ringhörna har vi Jonathan Johansson Eskilstuna BK. Thank you.
Då har vi i domarnas resultat med 5-0 Rödringhörna Peter Ahlberg. Alexander Aydan, Haninge BK. Loringhörna har vi Mohamed Saka från Vibbelsvik BK. Resultat 4-1 Rödringhörna Braga Sinalo. Thank you.
Speaker! Speaker! Ska du ropa på Arboga till Ring B? Ring B söker Arboga. En minut. Thank you.
Ring A med domarens beslut. 3-2. Blå ringhörna, Saka Mohamed. Med domarnas resultat 3-2. Röd ringhörna, Noel Gavou. Ring B, där har vi i röd ringhörna Jenki Brandin, BK-Rapid. Och blå ringhörna har vi Emanuel Ryttersson, Halstahammar, BK.
Resultat 5-0 Blå Ringhörna, Emanuel Rickersson. Thank you.
Ring A, resultat 5-0. Blå ringhörna, Sander Bergstedt. Det saknas två röda handskar. Tiaus handskar. Ringben. Då har vi i ring A, röd ringhörna, Moitaba Hassani, IFK Umeå. Blå ringarna av Nasir Elvas, Gunstaden BK.